finns det verkligen någon som är mer populärmusikhistoria än Janne Schaffer. När Waterloo vann Eurovision för 50 år sedan och det svenska musikundret föddes var han med i de innersta cirklarna, där det hände. Men hur var det egentligen? Och för oss som inte var med på 70-talet och upplevde en tid då Janne Schaffer spelade på nästan alla svenska plattor, har i alla fall sett honom så här. Vi ska också titta på om det svenska musikundret kommer att överleva. Jag får ju en klump i magen och klump i halsen, det får jag. Det är en jättestor sorg. Och hur skänkta kläder kan omvandlas till nya modeplagg. Välkommen hit, Janne Schaffer. Tack så hemskt mycket. Du, 50 år sedan Waterloo vann i Brighton med ABBA. Hur känns det för dig? Det känns otroligt. Det var ju någonting, man kan inte begripa det idag. Alltså när man backar tillbaks så känner man att man satt där. Man bara ville ge det absolut bästa. Vi satt i liveorkestern då. Och jag hade spelat in låten också med ABBA. Och sen att det 50 år senare är en världshit. Det finns inte ens på kartan att man kunde föreställa sig det då. Och jag är otroligt tacksam att jag fick vara med och ha lite fingrar med i spelet där. Alltså, det var ju jättekul. Mm. För hur var du med? Ja, alltså jag hade gjort några inspelningar för skivbolag som heter Polar. Men sen så hade då Stickan Andersson anställt 2 stycken producenter, Benny Andersson och Björn Ulvaeus, som skulle leta reda på unga talanger. Och hade de 1971 så ringde de upp mig och sa: vi har hittat en kille här, Janne, kan inte du komma hit och lyssna? Och åkte dit till deras kontor på Jungfrugatan i Stockholm. Och då sitter Ted Gärdestad där och spelar 15 år vänsterhänt gitarr, låt efter låt. Bredvid står brorsan Kenneth. Och så frågar Benny så här: vad tycker du? Det här är fantastiskt. Alltså, han strålade av lycka, och självkänsla och magisk utstrålning sådär. Och glad sådär. Så jag sa: det här är fantastiskt. Det gick rakt in i mitt hjärta. Och så gjorde vi Teds första skiva 1971. Du lilla barn, vad blir av dig när du väl har vuxit upp? Blir du modig? När Ted hade gjort sina sångpålägg så säger de: vi ringer tjejerna också. Så det var Ann-Frid Lyngstad och Agneta Fältskog som körar bakom Ted då. Och Björn och Benny var ju perfekta producenter för Ted, för att de lyssnade på hur han ville ha sin musik, och allting skapades i studion. Och det var så kul, och det översattes också sen när vi började spela när Björn och Benny började med egna grejerna då, med ABBA-låtarna. Och det fanns en parallell med det här då. Det var nämligen att många av Teds låtar fanns inga riktiga texter, utan han hade nonsenstexter. Han hade melodin och musiken klar för sig. Och det var samma med ABBA. Det fanns inga texter. Vi visste inte vad kommer den här låten handla, hur ska det här bli då? Och Björn och Benny fortsatte att producera alltså Teds 4 första plattor. Och vi var nästan samma gäng på alla de grejerna. Parallellt med ABBA. Och parallellt med att jag också gjorde en första platta 73. Men vet du, vi ska backa lite. Ja. För jag har ett klipp när ABBA var med på tv första gången. Jaha. Då var de med i Vi i femman 1972. Ibland så får jag frågan vad är ABBAs storhet? Jo, att de inte försöker låta som någonting annat, utan att det står för någon egen identitet som inte försöker kopiera amerikansk eller engelsk musik, utan svensk popmusik av högsta klass. Och det tror jag är nyckeln till framgången, om man ska vara ärlig. Och det är så svårt att säga riktigt. Ring var den första låten som vi kände att här kan bli någonting liksom sådär. Man tyckte att den låten var bra. Ändå så kom de bara på 3:e plats då 73. Jag var ju med och spelade in nästan alla låtar tror jag, både på första och andra plattan. Och då satt de och
prövade sig fram, hur ska det vara? Så kom vi då till Waterloo-låten och jag har ett minne att vi satt och spelade om låten. Säger Benny så här, det skulle vara kul med något riff som liksom på ringning så gick det en riff som under versen eller under refrängen som heter dom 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 dom. Är någon som har idé om under refrängen på den här låten? Och då satt jag och tänkte, det har jag gjort min första platta. Så det hade jag en låt där man skruvar ner låga E-strängen till D. Och så satt jag och lekte med den och så vad tror du om det här? Ja men det är bra, det är bra. Ja men det köper vi. Så gjorde vi det. Du kan tänka dig att stämma om en gitarr i direktsändning, alltså mello. Ja. Du kan tänka dig hur stort det var, fast en kanal. Då plötsligt, så, medan han stod och pratade och presenterade, nu kommer Abba, så att vi stämde om så här och så kommer då spelar vi och så. Sen gäller det att stämma upp igen till nästa låt. Och det gjorde vi. Men det verkar ha varit så himla spännande liv och liksom roligt sammanhang. Hur kunde dagarna se ut? Alltså nu när du berättar känns det som att ni bodde typ i kollektiv och det var bara musik hela tiden. Ja, jag hade ju försökt ett familjeliv då. Jag hade fått en son då, 73, och jag hade flyttat ihop med Fredriks mamma då. Men det var nästan bara turné hela tiden. Alltså. Det var väldigt lite hemma. Med facit i hand, så var det värt eller var det inte värt? Jag tycker nog att jag försökte hålla ihop mitt liv så mycket det gick. Och det var ju så här också, efter att ABBA hade vunnit så åkte jag på en 2-månaders turné till USA med en amerikansk sångare som heter Sean Phillips. Och var borta i nästan 2 månader och kom hem, och då var min son 1 år. Det var ju så där populärt kan man väl säga. Då kommer ABBA och frågar mig om jag lust att åka med dem till USA. Efter direkt bara 2 veckor senare, och var tvungen att säga nej, det går inte, jag kan inte det. Så då sa jag så här också att jag är jättegärna med och spelar in. Det är jättekul att spela in, men turné måste jag ransonera. Så att det var ju, men man kan säga att det var ju ett vanligt, inte 9-5 utan 10 till, tills det var slut liksom, varje dag. Men det var som ett arbete, man gick till studion och spelade. Så att jag försökte undvika turnéer så mycket som möjligt. Men vem är du förutom musiken? Eller är det liksom så himla sammanflätat att det inte går att skilja på? Jag tror att jag försöker, jag vet inte vad jag ska säga, jag försöker vara en väldigt normal människa. Jag tycker inte att det som skiljer mig från andra, det är bara att jag spelar musik och jag tycker det är jättekul och det har gått ganska bra. Sen som människa är jag nog väldigt normal jag uppfattar mig så i varje fall. Men så känner jag också, med tanke på det här kändisskapet, så känner jag också att jag har fått uppleva så mycket. Jag har fått vara med om så mycket framgångar och är väldigt tacksam för det. Men allting har med musik att göra. Har du några andra hobbysar? Jag kan inte... Alltså, jag är lite intresserad... Alltså det är okej om du inte har det. Nej, hobbys är fel att säga. Men jag läste 4 år på universitetet. Ja. Och samhällsvetenskapliga ämnen, bara för att få reda på vad händer i världen. Det intresserar mig lite grann. Och sen, men också att musikutbildningen, att få igång att stödja ny ung svensk musik. Till exempel när Ted inte orkar med livet längre, så startade vi någonting som heter Gärdestadsstipendiet för att stödja nya unga musiker. Men ABBA var ju dörrnyckeln till svenska popmusiken i varje fall. Det var ju fantastiskt. Alltså det är nog ofattbart egentligen att förstå hur mycket det har betytt som dörröppnare för annan svensk musik som Max Martin, Avicii, you name it. För nu kan det vara så att det här svenska musikundret, att det är hotat. Kommer det att överleva? Jag tror faktiskt inte att våra politiker vet och förstår konsekvenserna som på lång sikt av det här. Det tror jag inte. Alldeles bredvid järnvägsspåren i Luleå har en stor del av stadens musikutbud växt fram. En på ytan ganska alldaglig byggnad som sedan 2010 utgjort en motor för Luleås framväxande musikscen. När vi hade som mest verksamhet här så var vi över 25 band. Och det fina var att det var från alla typer av helt nybörjare till de som faktiskt är fullblodsproffs.
En till jättestor replokal. Patrik Ölund minns när beskedet kom i september. Studieförbunden i Sverige kommer förlora en tredjedel av statsbidragen. Den är ju då tom den här. Jag får ju en klump i magen och klump i halsen. Det får jag. Det är en jättestor sorg. På riktigt. Här är det att repa 2 band. Det säger sig självt. Blir man av med var 3:e krona i sin privatekonomi, vad måste man göra då? Ja, det är precis samma med vår verksamhet. Vid årsskiftet blev det ett faktum. ABF kan inte på egen hand driva vidare musikhuset i Luleå. Hyreskontraktet sades upp och banden fick veta att de måste tömma replokalerna. Det vi alla kände bara, men vad fan. Liksom. Det var bara jobbigt. Och vad gör ni nu då? Nu söker vi en ny replokal. Vi ska åka och titta på en ikväll. Nu ska de ut där och söka lokaler som har marknadshyror. Det säger sig självt att det kommer att bli en omöjlig uppgift för många att ens få den möjligheten. Som de har inte den möjligheten helt enkelt. Ekonomiskt. Och vad händer då? Ja, jag kan bara tänka att det kommer att finnas ett gäng musikanter som kommer att sluta spela. Musikhuset i Luleå är långt ifrån ensamma. SVT har varit i kontakt med studieförbund från norr till söder och det är många replokaler som riskerar stängning. Musikerförbundet ser med oro på utvecklingen. Vi riskerar ju att tappa grunden och en massa kraft och energi till den här branschen som i slutändan även kommer påverka export. Är jag övertygad om. Och alltså musikexport? Musikexporten, för allt är ju en kedja. Det är ju inte så att man ur tomma intet blir framgångsrik och tjänar pengar internationellt. Utan man måste se hela kedjan ända ner till första studiecirkeln. Ja, men jag får en massa minnen. Hur jag har fått spelat låtar för mig. De sa, kom för att höra en låt vi har gjort. Och så får man sätta sig, jag tror till och med det var den där stolen som är där bakom dig. Och så får man sätta sig på den och så... Natt i Luleå, det är den tiden vi har kvar. Skulle vilja ge dig alltid, älskling min dag. Alla ljuden ekar i mig, kan inte alltid greppa dem. Men samtidigt så skapas ju musik kanske lite på ett annat sätt nu. Det kanske finns ett mindre behov av replokaler nu än förr. Du har helt rätt i det. Det är inte som det var på 80- och 90-talet. Och det har ju med teknik och så, alltså, progression att göra i tekniken. Men faktum är att många samverkar ändå. Det finns så många som spelar bara gitarr och vill ha ett sammanhang och spela med andra. Det är alltså många högsta önskan att få musicera med andra. De kanske inte vill sitta vid datorn. Vad ska vi göra med alla dem? Det är här vi har startat alltihopa med alla låtarna och plattor vi har släppt. Alla 2 plattor liksom. Så att det betyder väldigt mycket för oss det här huset. Jag tror att vi riskerar att få ett mer urvattnat musikutbud. Mindre mångfaldigt. Mer likriktat. För just banden i Luleå kan det kanske finnas en räddning trots allt. Efter att vi besökte replokalerna har nu 5 olika studieförbund inlett samtal om att gemensamt försöka driva vidare musikhuset i Luleå. Risken är att vi tar hela det här maskineriet för givet. Att man inte kan uttrycka sig och att musiken ska strypas, att man ska skära ner på kulturskolor. Det kommer ju att drabba det svenska musikundret är fel, men den svenska musikkulturen. Alltså musik är kultur. Det är något som är otroligt viktigt för vår fortsättning att leva. Jag ska dra en litet exempel som jag tänkte som illustrerar med ABBA. Jag stod utanför ABBA-museet
Och så kommer en liten tjej, kan det ha varit 14-15 kanske, så där, med halsdukar med ABBA, mössa så där. Åh, Janne, får jag din autograf? Så här, ja, visst, så jag skrev, och sen plötsligt så kommer flickans föräldrar fram och så säger de, vi ska bara berätta en grej för dig, Janne. Lena, vår dotter, hade svår hjärtsjukdom och opererades. Och under hela operationen spelar man ABBA-musik för att hon ska klara det. Då förstår man vad betyder musik. För henne var överlevnad i dubbel bemärkelse. Fantastiskt. Hur var det för dig att höra det? Alltså jag fortfarande känner så starkt. Då förstår jag att musik, och till och med ABBA, betyder så otroligt mycket för så många musik. Så kan det också bara vara glädje och underhållning naturligtvis. Va? Men jag spelar på en del bröllop och dop, men jag också spelar på många begravningar. Och jag vet hur musik kan trösta och vara sån. Det finns någonting, man får ut en sorg genom musiken. Och när min bror tog livet av sig så skrev jag en låt bara för att få ur mig allting. Och det var så skönt. Alltså att man måste gå vidare i livet. Livet är både födelse och död tyvärr. Det ingår i livet. Och för att kunna orka sig igenom allting så behöver vi musik, en väldigt stark. Vi behöver kultur överhuvudtaget naturligtvis. Men du sitter här framför mig, har levt liksom ett långt liv i musikens värld. Det är så mycket glädje och en del sorg. Ja. Men du började ju också redan på 60-talet när du var med första gången på tv. Jag tycker vi ska hålla koll långt ut till vänster. Ja. Det är inte fult. Jag hade skitsvårt att göra den här koreografin. Det var ju så jävla jobbigt. Nej, det var kul att se. Det var Tinas begynnelse och jag fick inte ha långt hår för mina föräldrar heller. Så det såg man klart och tydligt. Men du har ju haft liksom en superlång musikkarriär. Och där många andra kanske växlar ner och börjar tänka på lång semester och ta det lite lugnt. Ja. Då tänker du precis tvärtom. Jag fick smaka på det här under pandemin. Ja. Och att det var 2020 hade jag tänkt att ha hållit på 50 år som yrkesmusiker. Jag skulle fira det. Och så plötsligt så kommer lockdown. Jag får inte jobba. Inte gå ut. Det var inte bra. Jag mådde inte bra. Det var väldigt enkelt att säga det. Och jag tänkte, är det här slutet? Får inte jag spela musik? Allting stängdes ner. Och det måste ha varit likadant för alla kulturarbetare över hela världen. Att man inte fick jobba. Det var ju, så man, och då men kände du att det här var slutet? Jag kommer aldrig mer få spela igen? Ja, jag kände att det här kanske är så. Alltså, ingen visste ju. Nej. Det var en fruktansvärd situation. För mig var det otroligt obehagligt. Och, för hur mådde du i det? Du kanske haft en sista spelning? Jag kände okej. Efter ett par dagar så kände jag fortsätter öva i alla fall. Kanske att man får lättar upp igen. Man visste ju inte. Men du, alltså, jag måste också fråga en grej. Hur pitchade ni in Electric Banana Band? Vem kom på den här idén? Här kommer ett gäng män som är kulturarbetare av olika slag. Vi ska klä ut oss till djur och vi ska köra musik för hela familjen. Lite galna texter. Banankontakt är min takt, banankontakt är din takt och din kontakt är min takt och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt och vår kontakt är er takt och samma takt i tre takt och er kontakt är vår takt. Banankontakt, banankontakt, banankontakt. Ja, det var ett långt förspel kan man säga på flera år. Det började egentligen i det programmet vi såg där svartvita. Den som började det programmet, det är någon som sitter och spelar klassisk gitarr. Så zoomar man ut en bild och där sitter Stig-Helmer Olsson. Det är Lasse Åberg. Ja. Så ringer han till mig och så säger han så här: Janne, jag ska ha en ny Trasan-serie. Så tänkte jag sätta ihop någonting som ska heta Electric Banana Band. Vill du vara med? Ja, så det låter ju trevligt. Ja. En grej han inte sa, det var att vi skulle bli utklädda till djur och vara sminkade också. Men det är så kul
att göra det här. Och vi ska återuppstå 5 konserter i sommar runt i landet också. Och jag brukar säga att vi är inget band. Vi är en konstinstallation skapad av Lasse Åberg. Ja, och vi älskar det. Gör ni det? Vad Ja. härligt. Ni får välkomna allihopa. Ja. Du, vi ska fortsätta prata lite miljö. Ja. Vi ska till Remake Stockholm där man värnar både om miljön och människor när man gör nya plagg av gamla. Jag blir förvånad över att jag ofta kan hitta det jag behöver i flödet. Eller det är som att man manifesterar, man tänker så, det skulle vara kul om vi hade sån och så plötsligt så dyker det upp. I över 20 år har Stockholms Stadsmission producerat eget mode under namnet Remake. Ett socialt företag som verkar både för hållbarhet och inkludering. Här är en blus, den har fläckar här. Men ärmen har väldigt fin tunn spets. Passar bra till sommaren. Hit till insamlingen i Västerhaninge kommer runt 40 ton textilier i veckan. Och en del av det tas isär och görs om till nytt exklusivt mode. Är du här ofta och kollar? Ja, det är jag. Det är jag. Tyvärr, det finns ju mer material än man hinner jobba med. Det är alltid tillfredsställande att kunna rädda någonting som kanske inte skulle kunna säljas i second hand. Men där det finns delar som är perfekta att använda i vår produktion. Marie Teike är designer och enhetschef. Hon har varit med ända sedan starten 2002. Alltså visionen kom utifrån att jag såg material som flödade genom organisationen som inte sålde, men som var fullt användbart material. Så det är verkligen allt möjligt. Band, knappar, brodyrgarn, virkad spets, knypplad spets, dragkedjor, massor. Och vi köper ju ingenting. Vi köper symaskinsnålar och resår. Designprocessen på Remake Stockholm är bakvänd gentemot den designprocess som är traditionellt eftersom materialet är utgångspunkten. Jag skapar prototyper eftersom jag behöver testa också många gånger om det funkar. Eftersom det handlar om att både ta isär material, använda sig av delar och sy ihop dem på olika sätt. Det här var en fuskpälsjacka. Jag tog bort fodret och så använde jag utsidan på jackan som foder och satte ett annat tyg på utsidan. Så att det blir utsidan och så blir den forna utsidan insida. Det här var också en väggbonad men svårsåld i second hand. Och så hade jag också lyckan att hitta ullhalsdukar i samma färgtoner så att jag kunde få ihop denna magiska mix. Designprocessen är till stor del en laginsats. På Remake jobbar en handfull heltidsanställda. Verksamheten tar också in mellan 5 och 10 som arbetstränar. Och alla har kreativt inflytande. Det jag gör är att jag sätter en ton och har ett moodboard eller en idé om hur kollektionen ska se ut. Men sen jobbar ju alla som jobbar här har ju ett kreativt ansvar. Eller så här, kan ju jobba själv utifrån eget huvud och den moodboarden och de materialen vi har. Så att det här är ju ingenting som jag i detalj har sagt, sen den ska sitta där precis så. Utan det gör ju personen som har sytt den. Jag ser allt, lyxor och kontor. Och hur länge har du varit på Remake? Nere 15 år, 15 år. Ja. Jag var det. Länge nu. I det här rummet har vi vårt materialbank. Så här samlar vi allt material som vi ska använda. Just nu är det här då det som är aktuellt. Vårjackor SS24 har vi släppt 1 mars. En av utmaningarna med att göra mode av välgörenhetsgåvor är att skapa en enhetlig kollektion. Alla de här jackorna utgår från samma mönster. Och variationerna kommer ofta utifrån hur mycket material som finns.
Sen ändras ju våra kollektioner egentligen hela säsongen eftersom vi inte vet vilket material vi har eller hur mycket vi har av det. Så att just nu är det här, det kanske räcker en månad och sen kanske uttrycket blir något annat nästa månad. Men ett material som man nästan alltid kan räkna med att få in, det är jeans. Här har Mehdi klippt ett hav av denim som kommer bli metervara. Vi syr ihop långa remsor, så klipper vi dem och så syr vi ihop dem på höjden så får vi vår metervara på rulle. De flesta kanske tänker på second hand som ett billigare alternativ. Men de här plaggen är ingen lågprisvara. Priserna på era plagg är ju oftast mer än vad man hade betalat för vanlig second hand. Hur tänker ni där? Det här är Sverigeproducerade plagg så att vi utgår ju från kollektivavtal och löner och hyror och arbetsmiljöer som vi tycker är bra. Och då blir det ett annat pris. Dessutom är processen längre eftersom vi demonterar plagg för att sedan montera dem. Så produktionsprocessen är ju ytterligare längre kanske än den traditionella. Att göra kläder av återvunnet material är inte lika ovanligt idag som det var för 20 år sedan. Men Marie välkomnar konkurrensen. Konkurrens finns ju alltid i modebranschen. Alltså, eller i vilken bransch som helst, så att det kan man ju inte räkna bort. Alltså, man får inte vara rädd för konkurrens. det är det som det triggar lite kanske. Det är roligt tycker jag. Det här med miljön och klimatet som vi nu lever i, att vi har ett problem. Det upptäckte jag redan 1966 när jag skrev min studentuppsats om Rachel Carsons Tyst vår. Så förstod jag att vi lever över våra naturtillgångar. Och det här var helt omöjligt att prata om för 55 år sedan. Det är fantastiskt att vi har kommit till insikt att långsamt men säkert och hoppas att vi hinner ikapp, så känner jag. Och vi försöker då bidra genom vår konstinstallation Läckbanana Band att påverka unga människor. Att, det finns vi har gjort en låt som heter det är Lasses text jag skriver musiken till. Lasse Åbergs text då kanske tydliga. Det heter Bananer för president. Vi vill bo i en bananrepublik där ingen är fattig, ingen är rik, där luft går att andas och alla mår bra. I en sån republik där vill vi vara. Janne Schaffer, tack så jättemycket för att du kom hit. Tack så jättemycket. Och nästa vecka kommer skådespelerskan och regissören Tuva Novotny hit. Ja, det var skittönt. Du får gå. Helvete. Vem var det? Mamma. Om jag berättar det här för dig så får du lova att aldrig berätta det för någon. Ja. Det var spermadonatorn. Missa inte det.